hade en dröm i natt. Jag drömde om min far. Och han var ett jävla svin, ett jävla svin. Han satte mig på arbete i någon byggnad någonstans. Jag var som en hantverkare som skulle hjälpa till med alla jobb. Men han betalade mig så dåligt och hade gjort det under en lång tid. Jobbet var övervägande och min halvbror eller kusin var med och kollade. Samma känsla som jag har haft hela mitt liv. Eller hela min barndom. En övervägande jobbig känsla. Nu vet jag var den kommer ifrån. Visste jag inte innan. Den kommer från min barndom. Kommer från min far. Han var jag hos varannan helg. Varje gång jag skulle dit. På fredagen så var jag lite ledsen. Som att, som när man ska på ett jobb nästa morgon. Och man har lite ångest över det. Eller resfeber innan en resa. Man ska ut och flyga långt. Så kände jag varannan fredag när jag skulle träffa min far. Han var nästan alltid sen, ibland ett par timmar.
fem spänn. Och precis som att 150 var ett bra pris. Han kör på mig som att jag var någon slags lågavlönad svartarbetare.